fick med där. Vi tar det en gång till. En hungrig gädda passar på att hugga den fasthållna harren rakt i händerna på harren. Såret tejpades och därefter släppte de inte fler harrar efter varandra på samma ställe. Jag trodde på alla beta och det finns inte. Man har plågat någon jädrigt liv sen kanske. Väl förtjänar det. Fick du med där? Ja.